Så att det här är för att räkna på röstet på ett timmerhus. Och vi har de här måtten här. Och så vill vi veta hur mycket vi behöver räkna för rafterna. Så att vi kan göra en test här. Om vi säger att höjden är 1 meter. Och den här är 2 meter. Så här får vi ett fjärdedels röste. Och då kan vi skriva här. Om det sjönk på 2 centimeter så kommer den bli längre. Den här måttet är det här minus det där. Då får man, det blir så här längre när det sjunker. Vi kan bara titta på ett exempel här. Ja, jag kan återgå till den här, men det här sjunker 2% och det här sjunker 4%, det här sjunker 6%. Och sen så ser man här förskjutningen in i stommen då. Och här är centimeter om man zoomar in här. Liksom, det enda jag har gjort här, och vi återgår till den andra. Så att just det här är höjdskillnaden upp i nock som blir med 2% sjunkmån. Vi kan ha 6 här så blir det. Det blir väldigt mycket om det är 6% så blir. Ja, istället för 1 meter blir det 94 centimeter. Ja. Och vinkeln ändras också. Om vi har 2% här så blir det vinkeln ganska nära. Så att om vi återgår till vårt exempel här. Så har vi en vinkel på 38 grader. Och om vi har 3% sjunkmån så blir det 37,2. Om 4% så blir det 36,9. Så att det blir ganska stor skillnad. Här är förskjutningen i längd. Det är alltså det här minus det där. Om man har 3% så blir det, ja, 4,29 centimeter som är skillnad i längd. Och hur jag räknat det här, det är med grader arctan och längden är square så här. Och sjunkmåna, det är liksom upp i nock, det är B2, det är den här gånger I3, den där. Och då får jag centimeter, annars skulle det bli meter om jag gånger 100 här. Nej, det är delat på 100. Ja, där är meter, men jag tänker man kan få centimeter, det är lättare. Så det är lättare för oss. Så, och om vi återgår till Blender då. Så är det så att jag har bara ritat där. Det här är 6 meter. Är 6 meter långt så här och 15 centimeter så här. Och sen så har jag räknat röstet här. Och sen så det jag har gjort. Jag har tagit en hook modifier. Som liksom den ska dra. Den ändrar på. Den ändrar på själva meshen. Och sen så följer de här rafterna en viss rotation. Då har jag gjort så här att jag har lagt. Vänta, jag ser inte den. Det är den här. Ja, just det. Det är den här delen här som ska följa. Den roterar. Så den ändrar på. Den här har en copy rotation och copy location. Och den här har en hook modifier, tror jag. Nej, det är den här som har en hook modifier. Hur som helst så har jag animerat sen. Mellan
Så det är de här värdena, 0%, 2%, 4% och 6%. Och då ser man förskjutningen här i sidled. Det är de värdena vi hade i den här tabellen. Att 0% så det är precis här vi, om det här är 15% tjockt, alltså det här är stommen då, 16. För vid 2% så blir det en förskjutning på drygt 2 centimeter. Vid 4% så blir det nästan 5 centimeter. Vid 6% så är vi nästan på 7,5 här. Så det här, om jag återgår till den här, så är det här. Där är de synliga rafter. Det här är innertaket och det här är de osynliga rafter. Och nu ser jag att alla ligger på varandra så här. Så att det gäller att man gör ett uttag här som har tillräckligt med mån, sjunkmån. Ja, men det var allt.